Fredag den 10 maj 1968. Den välkände affärsmannen och bananexportören från Esmeraldas, Folke Andersson, av svensk nationalitet men bosatt i Ecuador sedan flera decennier, hittades mördad igår klockan 9:15 på morgonen i sin lägenhet. Gärningsman okänd. En man är mördad i sin lägenhet i Ecuador. Han är svensk och han heter Folke Andersson. Och han har varit Ecuadors banankung. Vem var den här mannen? Varför var han i Ecuador? Och varför blev han mördad? Det var här på gården Ekeliden i Örshult i norra Dalsland som han växte upp, Folke Andersson. Men idag verkar mannen som en gång hade ett företagsimperium vara helt bortglömd. Det var ju som så att när jag började med det här då, så skulle jag då undersöka vad som fanns för möjligheter att hitta källmaterial. Och det första jag gjorde det var ju att ringa upp till Öskölds hembygdsföreningar och förhöra mig. Och banankungen, ja, det hade de ju hört talas om, men de visste ju inte någonting. I milånga rader står bananplantorna som lämnar ifrån sig världens största och läckraste banan, Esmeraldasbananen. Se bara på den här stocken som innehåller omkring 400 fullmatade härliga bananer. Ni ser lika mycket på mannen som med kännablick granskar bananstocken. En äkta svensk viking är han, banankungen Folke Andersson, som på några år har drivit fram dessa plantager som är bland de största och mest välorganiserade i världen. Det var ju så här att under kriget så hade det ju varit avskuret väldigt mycket av bananimporten. Så att USA låg ju helt vidöppet för hans bransch. Så det är ju där, jag tror att 80% utav de bananer som man importerar då från Sydamerika och säljer går på USA-marknaden. Tidigare har de flesta bananer exporterats från Centralamerika av amerikanska företag. Men Folke Andersson satsar allt på att odla och exportera bananer från Sydamerika. Han bygger ju upp då ett bananimperium på väldigt kort tid. När Folke Andersson 1948 kommer till Ecuador exporteras nästan inga bananer alls. 10 år senare har hans satsning inneburit att Ecuador är störst i världen på bananexport. I nordvästra Ecuador ligger den fattiga provinsen Esmeraldas. I den lilla fiskebyn Esmeraldas finns inte ens en riktig hamn. Men det här Folke Andersson tar användning av sin uppväxt i det skogrika Dalsland. För kan man frakta dalsländskt timmer på älvarna måste man ju kunna frakta bananer på en sydamerikansk flod. Ända ute i havet där de sedan lastas på de stora fartygen. Det fanns ju ingen hamn i Esmeraldas, utan alla fartygen eller de här båtarna, de låg ju ankrade ute på redden. Nu sker lastningen på flottar, pråmar, kanoter, ja, allt som flyter och kan bära de mognande bananerna tas i bruk för att så snabbt som möjligt föra lasten nedför Rio Esmeraldas till den väntande bananbåten. Stora gummiflottar fyllde de med bananer. Och timret ligger vid Esmeraldasfloden. Och tidigare ser den ganska stor och de kunde köra med ganska stora båtar upp och bogsera de här flottarna. Så allting lastades på de här flottarna ut på havet, så, öppet hav. Och sen bars de här bananklasarna ombord på den där båtarna. Så det var ett tungt jobb. Brottet tros ha inträffat på onsdagskvällen att döma av hans armbandsur som visade datum och tid. Man hade stannat klockan 10:15 den 8 maj. Möjligen på grund av ett slag som den fick under bråket med gärningsmannen.
Kroppen hittades på rygg, huvudet närmast ytterdörren och fötterna vända inåt lägenheten. Benen särade och vänster arm utsträckt. Högra armen lätt böjd och den blodiga vita skjortan uppknäppt och stickande upp i de mörkblå byxorna. Rio Esmeraldas, floden, är stadens livsnerv som från Andernas västliga kordiljera i rytmiskt lekande linjer söker sig ut mot Stilla oceanen mellan vårgröna kullar från vars höjder man blickar ut över väldiga bananplantager som sträcker sig så långt ögat kan nå. ¿Cuál es? Ya tengo que verlo. Ya. Va a haber uno en 15 días. Ya, en 15 días. Perfecto. Y además, ¿cuáles son los? I jakten på Banankungens historia är det ett namn som dyker upp flera gånger och som vi till slut lyckas få kontakt med. Alfonso Aparicio bodde 30 år i Stockholm, men han växte upp här i Esmeraldas och han minns mycket väl Folke Andersson. Här är flygfältet. Fortfarande. Kolla. Om den här vägen är den, då ska det ligga där. Ja. Mannen i vitt kommer. Ja, där låg det. Folke byggde här en sån här flygfält. När han hade bråttom också att flytta sig till Guayaquil bland annat. Där huvudkontoret också låg. Men på andra sidan vägen så hade han sitt hus, eller sina hus, med 4 tennisbanor också. Han gillade att spela tennis. Det är inte... Kolla här. Jag har mycket kontor här så att man fick även betalningen här. Men det är kopplat över hela golvet. Som sagt, Folke Andersson byggnader ligger i ruiner bara. Det jag upplevde då när jag besökte när min far var här så var det helt annorlunda förstås. Och även när jag åkte förbi till min morfars hacienda var det mycket liv och rörelse. Här har vi tegel! Jag sa det. Men putset är ordentligt alltså, jättetjock. Det ska finnas och funka efter 100 år. Le entraron a hacer grandes inversiones aquí de bananera vuelta con el otro banano, la nueva variedad de banano. Han berättar att det var en stor sorg här när Folke Andersson försvann. Hela, inte bara produktionen, sino ekonomin rasade ihop alltså. Det kom faktiskt dåliga tider för alla. Här är det. Det som var Folke Anderssons hem i 20 år. En gång var det hans plats för fest och glädje och trygghet. Och nu är det tomt. Kvar finns bara fladdermöss och lort. Några mil från Esmeraldas ligger Atacames. Någon beskrev Atacames som Ecuadors motsvarighet till Smögen. Vanligtvis är det fullt av turister. Det är hög musik på kvällarna och massor av människor som badar i Stilla havet på dagarna. Här har Alfonso ett eget hotell. Men innan alla hotellen byggdes så lär det ha varit Folke Andersson som ägde stranden. I rummet fanns blodfläckar och ett blodigt paket. En
nedfallen bordslampa som var tänd, glasbitar från ett skåp, flyttade möbler, papper, brev, affärsdokument, ett ekvadorianskt identitetsbevis och ett från Panama. En av dörrarna till grovköket var också blodstänkt. En gång i veckan kommer bananbåten till Esmeraldas och nu börjar den verkliga ruschen. Banankungen själv ber sin närmaste man, som i detta fall är en särdeles charmfull och förtjusande kvinna, att övervaka att allt går i lås. För lika skicklig som Bojan Johansson är på hästryggen är hon att sköta en bananodling. Hon växte upp i Göteborg. Och hon var en tuff tjej. Alltså. Ja, hon jobbade ju i en fruktaffär uppe på Heden i Göteborg. Och fruktaffären ägdes ju av Folke Andersson. Så där så kom de. Sen var de förlovade en gång i tiden också. Och det finns inget dokumenterat någonstans. De hade hela livet hade de ett förhållande. De var som hund och katt då, men inget sådär sexuellt förhållande eller någonting. Men det var den enda person som Folke litade på var Bojan. Han var ju väldigt misstänksam mot alla människor. Bojan var så otroligt effektiv och orädd och gick på allting. På en fåtölj fanns en mörkblå slips gjord av fint silke med motiv. På ena sidan fanns en blodfläck. Slipsen tillhör inte herr Andersson. Det antas att gärningsmannen, kvävd under kampen, lossade knuten och la den på fåtöljen. Poliserna tog fingeravtryck från några glas, en halvfull flaska whisky, telefonen, lampan och andra ställen. Alla föremål samlades försiktigt in och fördes till laboratoriet för vidare undersökning. Buenos días. Visitamos la señora Johanna Boman. Dahlberg, Pierre Dahlberg. No? In 150 meters, turn right. En av Folkes vänner är hans granne i staden Guayaquil, den svenska konsuln och företagaren Ivan Boman. Det var Johannas farfar som var... Din farfar var först Sveriges konsul i Guayaquil. Ivan, ja. Han var svensk konsul. Sen på 30-35 år. Och sen min pappa var också konsul. Ja. För ungefär... Nu är det du. Och nu, ja. Själva företaget var ju grundade 1935. Ja, fantastiskt att det var gått Över 85 år. Herr Andersson anlände, möjligen följd av den som skulle mörda honom, och denne blev kvar där tills han kunde fly utan att synas. Om han lämnade huset under natten var han tvungen att använda nyckel, då lobbyn låses klockan 10 på kvällen. Om något av värde stulits kan ingen veta, eftersom herr Andersson var ytterst hemlighetsfull både i yrkes- och privatlivet. Då djungeln röjts planteras bananrötterna som tas från unga skott.
Rötterna ska sättas på ett djup av ungefär 1 fot. När plantorna nått den här höjden måste de gallras, för varje planta får inte hålla mer än högst 4 à 5 skott. Redan efter 6 à 7 månader sker blomningen och de små bananämnena bildas. Inne i dessa väldiga plantager har varje arbetare sitt område att bevaka. För det gäller att exakt veta vilka bananstockar som har nått rätt mognadsgrad för att skäras. We pick the fruit, bring it to the packaging house, and then pick whatever, see if they are ready to harvest. Take it to the packaging house. Then right here we take them and put them on the pools to pick the fruit. The people that are back there are picking the fruit, looking for any damages, and then the fruit goes there to the people who weigh the fruit. We have a specific weight for each box. So we have to pick different clusters to form a box. The next process is you put the labels on each finger and then apply the pesticide. That's the whole rail that goes around, and then it goes to the packaging part. The stems go back to the land, so it's green matter, which converts into fertilizer for the next generation. We're actually right now in one of the worst banana crises because of the war between Russia and Ukraine. Russia is the biggest, as a single country, is the biggest importer of Ecuadorian fruit, of Ecuadorian bananas. So we have, as a country, like 1 million boxes each week, which cannot be sold. Just wait for the war to end, basically. And even if it ends, the sanctions on Russia are gonna still gonna be on. So it's looking pretty bad. It's looking hard. So a lot of small farmers are just gonna be done. Vi älskar bananer. Nej, inte bananers. Bananer. Bananer. Vi älskar bananer. En annan av Folkes vänner var den då berömde naturfilmaren Rolf Blomberg. Nej, roligt. Jag upptäckte inte förrän jag var vuxen att mina föräldrar var inte de, jag ska inte säga normalt, det är ju de, inte de vanliga föräldrarna. Pappa jobbade hemma. Han skrev hemifrån när han var här, men ofta var han ute och reste och gjorde expeditionen. Kunde vara borta ett par månader eller veckor. Ja, pappa han ville åka till Galapagos och det gällde ju att få resurser för sina resor. Detta var 1934, då var han bara 22 år gammal. Men han lyckades få ett kontrakt med Naturhistoriska museet från Stockholm för att samla in olika djur och planter och sånt där. Rolf är verksam hemma i lägret. Han har lovat indianbarnen presenter om de kan hjälpa honom att skaffa fram djur av alla de slag för hans zoologiska samlingar. Jag tror att de träffades i Guayaquil där folk brukar ofta vara. Och sen vart han bjuden att komma till
till El Timbre. Det var alltså folkets där han hade sitt bananplantage och väldigt fint hus. Men jag hörde alltid av pappa att han var en väldigt fin och generös man. Och han blev ju kallad banankungen för han hade ju himla stora bananplantage och han hade bananbåtar, hade många som arbetade för honom. Och som sagt, han byggde hus för dem, det fanns skolor för sina arbetare, det fanns hälsocenter. Han brydde sig väldigt mycket om sådana som arbetade. Det finns ju anekdoter om folk också när det här fotbollslaget kom och de ville be honom om hjälp för sitt lag. Va? Och han började fråga var spelar ni fotboll någonstans. Och de svarade ja i någon gata eller någonstans någon äng. Jaha, och de hade ju hoppats på att få lite t-shirt, ett par fotbollsbollar och om möjligt skor som är dyra, var fotbollsskor. Och då vad han gjorde, han byggde Esmeraldas stadion som används till idag, en jättestadion i stan så att alla skulle kunna få spela fotboll där. Den kallas Estadio Folke Anderson i hans namn. El estadio de Folke Anderson. ¿Me escucha? De la tribuna, la general. Här har det spelats viktiga matcher, fast Esmeraldas hade under 4 år, under 90-talet, ett lag i professionell ligan så att säga, ja. Och inte nu. Men stadion behövs förbättras. Är det Petroleros? Esmeraldas Petroleros, just det. Todavía están en algunas construcciones, claro, ya el monte lo ha invadido, por cual ellos... Det är ganska märkligt. Kanske är det på grund av en man från Dalsland att det fortfarande är många av Ecuadors bästa fotbollsspelare som kommer från provinsen Esmeraldas. Och nya generationer föds hela tiden. Han hade sina stunder när det gällde att vara generös. Han kunde vara jättegenerös när han satte den sidan till. Men sen kunde han ju vara så småsnål så det liknade ingenting dessemellan. Just för att kunna göra allt som han gjorde så hade han disciplin och han var sträng. Men han var väldigt rättvis. Och jag tror att det gjorde att folk uppskattade honom väldigt mycket. Han gifte sig aldrig. Han var väldigt blyg människa, det var han. Han var väldigt blyg, väldigt svensk. Folke Anderson är väldigt privat. Rent av hemlighetsfull. Men som tur är har vi lyckats hitta hans fotografier. Och här ser vi ju med hans egna ögon vad han blir berörd av. Glada barn. Fattiga barn. Man undrar om han känner sig ensam. Längtar han efter en egen familj? Kanske är han i hemlighet kär i den fantastiska Bojan Johansson. Ibland är det svårt att förstå var en bild är tagen någonstans. Hacienda Timbre ligger idag i ruiner. Staden Esmeraldas har växt från en liten fiskeby till en regional metropol. Det finns en gatukorsning som folk har dokumenterat med kameran många gånger. Parader, gatuarbeten, vardag och högtid. Vi får be om hjälp i en liten affär för att försöka hitta den där korsningen. Cerca de la barraca. Okay. Cerca de la barraca. Esa es la Bolívar, este es el Banco de Fomento. Y ahora se llama, ¿cómo se llama? Los piratas de las lanchas. Por eso es que está larga. Este es el desfile del 5 de agosto. Están desfilando en los colegios, en las escuelas.
Och när den där korsningen väl är hittad så blir jag tillsagd att stoppa ner kameran. Det är alldeles för farligt. Församlingen La Union, det ligger i landsbygden. Ungefär 15 kilometer härifrån. Och de har tagit ställning för att stödja mitt kandidatur till borgmästaren här i Atacames. Ordentliga vägar måste man bygga här. Så att bönderna kommer med sina frukter till marknaden och kan sälja. Tyvärr har det inte blivit så. Al estadio con ellos y encuentro a toda la plana de la... Rubén, gracias por la invitación también, compañero Vera, Jacinto, mi amigo fraterno desde hace muchos años, que siempre nos ha invitado, estuvimos en su casa también en algunas ocasiones, pero más que nada ustedes quisiera hacer un compromiso serio, porque ese es el problema. Estamos nosotros recorriendo todo el cantón, barrio por barrio, parroquia por parroquia, y nos hemos dado cuenta de una cosa, que nadie está creyendo en los políticos, compañeros. Som mest äger Folke 15 företag i olika länder. Energin och idéerna verkar aldrig ta slut. Bland annat startar han företaget Estrella och är den som introducerar potatischips i Sverige. Folke tillbringar ju inte bara tid här i Ecuador. Han är mycket i Sverige och kanske ännu mer i USA där han har mycket affärer. Han har bland annat ett fritidsklädesföretag på flådiga Fifth Avenue i Manhattan. Man försöker sälja fritidskläder made in Borås. Företaget heter Estrella, naturligtvis. Många av Folkets företag heter någonting med stjärna, Astral, Star och så vidare. Jag vet inte tusan hur bra det går att sälja fritidskläder made in Borås på Fifth Avenue. Antagligen ganska dåligt, för en kväll när Folke går på boxningsmatch på Madison Square Garden så upptäcker han att de säljer något konstigt, liksom tunna skivade potatisbitar med salt som är friterade. De kallar dem potato chips. Och dagen därpå så är fritidsklädesföretaget i Borås, Estrella, det är nedlagt och det har nu blivit potatischipsföretaget Estrella i Alingsås. Där har ni historien till hur företaget Estrella grundades. Ja, bananerna hade ju fått en sjukdom som heter Sigitoka. Som gjorde att bananerna mognade alldeles för fort. Det gick inte att transportera dem.
Och Folke hade lite olika tricks. De besprutade ju bananerna väldigt hög för att de inte skulle. Och det flygplansbesprutades. Och då kom man på att om man bara sprutade dieselolja på det gick det bra. This is Sigatoka. You see that black spots on the leaf? That's Sigatoka negra, it's called. It's a fungus. Yeah. And we apply fungicides with an airplane. We applied it 10 times this year so far. And yeah, we learned to live with it. Sålde bananerna till den här firman i Panama. Så skrev de om kvittorna till USA. Och det där kom ju amerikanerna på. Det var därför han var stämd på så mycket pengar. Det var där folk hade de problemen med amerikanska myndigheterna. Bojan och jag tömde ju det här kontoret. Rättare sagt, vi slängde hela bokföringen. Och vi höll på i flera dagar alltså. Det var hemskt. Jag fattade inte det då, men Boja visste ju vad hon höll på med. Han var inte riktigt ärlig alltså. Han var ju hotad lite överallt. Han hade svårt att komma överens med människor. Han var rädd redan då, va? Det är inte bara Folke som är rädd. Även hans närmaste man Sven Eriksson på Hacienda Timbre känner av hoten. Den har jag någonstans också. Fotostatkopia på den här vapenlicensen. Utfärdad i Guayaquil den 28 februari 1968. Det är ju bara några månader innan banankungen blev mördad. Ja, Folke blev ju mördad den 8 maj sen. Och det är då för han har köpt en Smith & Wesson revolver kaliber 38. Men vad var för hot då, tror? För det är väl lite för kraftig pistol för bara att skjuta ormar med, väl? Ja, den skulle nog användas till att försvara sig mot folk. Oskar, det regnar så mycket så att man ser vägen ännu mindre, alla hål som är i vägen. Strax innan jag åkte hem så kom det helt plötsligt 4 stycken Ford Bronco. Sprillans nya alltså. Och inom en vecka så hade Folke kvaddat 2 stycken. Han körde omkull med dem. Och en av de anställda hade kvaddat en. Det var bara en som fungerade. Och när jag var där så kom det upp en Cadillac också. Samma sak. Det stod 11 stycken Scania 75er, dragbilar. En fungerade. 30 stycken kyltrailrar. Det fanns inga hjul till. Han hade ingen som kunde laga saker. Han hade inga mekaniker som var utbildade.
Han var amerikansk medborgare och var bilmekaniker då. Och han hade kallats till Timbre för att laga någon bil som hade gått sönder. Och sen stannade han kvar där. Och de andra, de ville inte ha honom där då för att de misstänkte att han hade stulit bildelar och sånt där. En amerikan som han var pilot till Andersson och som sprutade då, tror jag. Och sen tror jag folk Andersson sa upp honom. Men han stannade kvar och bodde i ett hus där på Timbre. Och sen vet jag tror han var lite konstig i huvudet. Och Folke då, som var en hetlevrad person, han slängde ut honom. Så att de var ju svurna ovänner där då. Fiender. När herr Anderssons död blev känd var det många som sa att gärningsmannen måste ha varit en av de personer som hade fiendskap mot honom. Arbetarna på hans haciendor, som tidigare producerade stora mängder bananer för export, stämde honom flera gånger inför arbetskraftsmyndigheterna. Ecuador har varit styrt av en militärjunta. Men när landet går mot demokrati blir plötsligt folkets röster väldigt viktiga. Folkets hacienda Timbre blir ockuperad av myndigheterna som kräver honom på en enorm summa pengar. Folkets arbetare jobbade ju nere i kusten i Esmeraldas och det är ju väldigt fattigt där, väldigt fattigt. Och även det var meningen att han måste betala in till försäkringskassan för varje arbetare månadsvis. Men han sa alltid att sina arbetare fick ingenting tillbaka för det fanns inga sjukhus, ingenting. Om de skulle behöva sjukhus så måste de komma upp till Quito. Och det var en svår resa på den tiden och dyrt. Så han sa alltid att han vill inte betala in till den här försäkringskassan utan han tog hand själv om sina arbetare. Va? När det gällde hälsa, när det gällde skola för barnen, hus och sånt där. Men det gick så långt att de stämde honom. Och i ekvatoriansk lag, om du inte betalar in till försäkringskassan så kan de ta ifrån dig din hacienda. Han hade betalat 1,4 miljoner sucres till arbetarna då, eller arbetarorganisationen då. Och så var det ju det här då som försäkringskassan krävde honom på 4,4 miljoner sucres för sina före detta anställda då. Och i det här fallet så var det meningen att han skulle resa till Quito för att fixa det med advokater, alltså göra något avtal. Så han hade kommit till Guayaquil och skulle resa tidigt till Quito dagen efter. Så de tror att meningen var att han inte skulle kunna lösa det här med försäkringskassan utan att de skulle ta över plantaget och sen sälja det billigt som de brukar göra. Regeringen i Quito, de hade inte kontroll över Esmeraldasområdet. Så att det gick ju till militära oroligheter, både 55 och sen då i slutet på 60-talet. Där då. Det måste ha varit otroligt frustrerande för Folke. I många år är han hjälten som skapar tusentals jobb i ett land som han älskar. Och sen blir han plötsligt betraktad som en skurk. Om inte Folke betalar så skulle de ha tagit livet av en. Det rapporterades att herr Andersson för flera månader sedan åkte till Hacienda Timbre, men försäkringskassans förvaltare där släppte inte in honom.
Detta orsakade starka reaktioner, vilket ledde till att herr Andersson blev hotad med skjutvapen och tvingades lämna platsen. Hacienda Timbre är ju inte bara folkets livsverk. Det är också hans hem. Och nu vägrar tvångsförvaltaren att ens släppa in honom. För att få pengar att lösa konflikten gör folket avtal med sin största konkurrent, den stormrike Luis Noboa Naranjo. Folke hade under lång tid haft 2 stycken kylbåtar, snabbgående båtar alltså, eller förhållandevis snabbgående, för att transportera bananer från Ecuador upp till Gulf, New Orleans till början med, och sen till Gulfport. Och sen när det inte varit några bananer längre så vill han ju bli av med de här båtarna, eller kontrakten på båtarna. Och då var det en storgubbe i Ecuador som hette Noboa. Någon i den släkten har senare varit president i Ecuador. Han fick ta över de här kontrakten. Planen är alltså att Folke Andersson den 8 maj 1968 ska flyga upp till Quito och där ska han betala den stora summa som Försäkringskassan begär. Men av okänd anledning ställer han in resan. Och senare samma kväll blir han alltså mördad. Hablas español? Assar Boman bodde i våningen ovanför Folke Andersson. Det var han som ringde polisen efter mordet. Och över 60 år senare tar han alltså med oss till brottsplatsen. Min hustru och jag, när vi gifte oss, så fick vi en present, en resa, en bananbåt från Guayaquil till Göteborg. Oj! Ett ovanligt, va? Det var väldigt tur. Vem var det som bjöd på den resan? Det var den som blev stor banankung efter Folke Andersson. Han hette Luis Noboa Naranjo. Det var här det hände. En byggnad mitt i stan vid floden. Det känns märkligt. Vi ska först upp till familjen Bomans gamla lägenhet och sen till Folkes lägenhet där mordet skedde. Och vi ska få träffa Folkes städerska, Clara. A ver si está clara. ¿Quiere venir también para ver qué? ¿Para la vuelta? Sí, usted da la vuelta. Johanna? Usted es la señorita Johanna Boman. Sí. Venga. ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? A los Gusto. niños. Bien, bien. Qué gusto el verles. Igår klockan 9:15 på morgonen öppnade hembiträdet Clara Susanna Granizo dörren till herr Anderssons lägenhet för att städa. Hon blev mycket chockad över att se honom ligga på golvet i en blodpöl. Hon skyndade därpå upp till 4:e våningen till konsul Bomans lägenhet och berättade under stor förvirring vad hon hade sett. Mire, yo trabajaba una hermana Águeda con el señor Iván Boman. Y de ahí, como yo necesitaba de ganarme algo porque la situación era triste, no teníamos, vivía yo arrimada de una hermana, con una casita que no tenía ni casita yo. Entonces, la situación era triste la mía porque yo lavaba ropa ajena y así para ganarme algo, porque mi esposo trabajaba en el hospital y él ganaba poco, no alcanzaba.
Entonces cuando dice mi hermana, ven, dice, a planchar la ropa del señor Iván. Ella venía, yo un día a la semana me venía a planchar la ropa del señor. Entonces, como era amigo del señor Anderson, el señor Iván Bowman, entonces también me dijo que le ayude abajo, porque vivía abajo. Y hacía de venir un día a la semana también a trabajar ahí, en limpiarle, en lavarle la ropa y dejarle ordenado el departamento. Un día a la semana aquí y otro día a la semana allá abajo. Cuando de pronto pasó el tiempo y ya un día llegó como normal. Yo tenía la llave de abajo, aquí no lo tenía porque me abría mi hermana. Entonces llego yo y le abro la puerta abajo y el señor acostado en el piso, tapado con una almohada. No, lo que hice es cerrar la puerta y subirme asustada acá donde mi hermana. Y digo, el señor no sé si está muerto o está dormido o está borracho, no sé. Y ahí bajan a ver y había estado muerto. Cuando pasó esto y se encontró con este señor muerto, ¿siente que eso le afectó en algo en su vida? Claro, a la vez sentí algo feo, pero que nunca había visto un muerto. Y si he visto, se me dio cosas así. Sí, pero nervios, susto. Aquí tenían una mesita de que tenían allí, ahí siempre había como no mesa grande, como una banquita así nomás, y ahí tenían vasos. ¿Recuerdas si ver este cuadro? A ver si se acuerda usted de algo que es en la foto que salió en el periódico. Ahí estaba ya muerto, pues, ¿no? Sí. Claro. Y ahí lo han de haber movido. Usted decía que la cabeza estaba más acá. Tal vez lo movieron para allá, ¿no? Cuando tomaron... No sé, ahí sí no sé, pero que yo no abrí más la puerta, sino dejé ahí. Y lo que habían dejado puesto es una almohada, no sé qué, en la cabeza. Ajá. Direkt efter mordet arresteras 2 personer. Dels tvångsförvaltaren på Hacienda Timbre och dels den amerikanske mekanikern. Båda har nämligen setts i Guayaquil vid tiden för mordet. Vi satte in den här amerikanen. Han var här på fängelset här. Men man kan inte ha en person hur länge som helst. Det är vissa dagar så måste de släppa dem, va? Om man inte har någon argument för att de ska vara där, va? Och det hade vi inte. Dels var det rådmord, för han tog pengar, va? Och det var det att folk hade alltid en bunt med $100-sedlar. Och det fann de $100-sedlar hos den här så det var troligen. Men
Man släpper alltså de huvudmisstänkta. Och sen säger polisen att de inte har råd att fortsätta efterforskningarna. Det har ju tydligen varit ett väldigt slagsmål. Och först har de börjat kniva så till slut så skjuter de honom. Rättsläkaren Dr. Aurelio Garcia Santos som utförde obduktionen observerade att kroppen hade följande skador. En skottskada som gick in i den högra sidan av ansiktet och passerade under örat på samma sida. Sår och blåmärken i frontalloben med benskada och utsprång av hjärnsubstans. Ett annat sår i den högra gässloben i form av ett Y med ett parallellt och linjärt sår. 8:15 på morgonen hittade hans död. De har krossat hans huvud med någon kraftigt verktyg. Okej. Sen hade de skjutit också. Men att ingen hörde, inga av grannarna, va? Nej, märkligt, visst är det. Vi vet ju inte, är det här ett rånmord, är det något helt annat? Men hur det än är så har det varit ett stort slagsmål här. Ja. Då menar man att amerikanen då, han var känd att han hade kommit in i landet utan giltigt pass eller visum. Han hade övertalat en kille han mötte på flygplanet som hade en pappa med kontakter. Okay. Amerikanen hade fått bo hemma hos dem tills familjen märkte att han hade en pistol. Då hade han fått lämna det här. Och sen hade han då på något sätt hamnat i Esmeraldas. Och det skulle ju då kunna vara då att amerikanen eller någon annan också förstår att om nu folket ska lösa ut haciendan, då kanske det finns massa pengar hemma. Det är det ena. Det andra är att någon i politiken eller en konkurrent inte vill att folket ska lyckas lösa ut. Då är det viktigt att stoppa honom från att få tillbaka haciendan. Folke är ju i Guayaquil av två anledningar. Dels för att lösa konflikten med Försäkringskassan, men dels också för att hålla sig undan och inte bli mördad. Så är det ju. När han är ute och går på gatan så ser han två personer han känner igen. Två personer som alltså i rimlighetens namn borde vara 12 timmars bilväg därifrån. Blir sedd på en fest i Guayaquil samma kväll som Folke blir mördad. Men han lämnar festen enligt det här vittnesmålet. Går därifrån, kommer tillbaka 4 timmar senare. Nyduschad, har nya kläder på sig, men har rivsår. Jag vet inte om vi ska kalla det bevis, men indicierna är ju starka mot honom. Det borde ju ha räckt för en rättegång. Och så blir det inte ens en rättegång. Och då släpps han. Och där börjar man ju tänka att här är det mer pengar inblandat. Ja. Här är det politik inblandat. Det är någon som ligger bakom som är större, just det. Aktörer. Men sen frågar man, varför vill de att folket ska försvinna? Ja. Problemet är också att det har gått så lång tid och man har inga referenspersoner så där som man kan. Jag tror att man måste... Man kan liksom inte hitta man får sluta söka efter en mördare och en anledning här. Jag tror att det är hela jävla situationen i ett land som borde ha så mycket till så många.
Det är ett fantastiskt land i alla fall, Ecuador. Ja. Jösses. Men det måste utvecklas. Är det det du ska göra? Vad är det första du gör om du blir borgmästare? Administrera väl pengarna. Och sen ta alla planer vi har. Det är oändligt många problem här. Han dicho, para que exista desarrollo tiene que haber vías. Porque a estas alturas de la vida no sé ni mentir ni robar. Muchas gracias, compañero.